fire, but he's got to shut up and you're in the basement. Getting arrested. You're saying that we're getting arrested if we say more? Oh, shit. Sista spelningen minns jag bara vibben av att alla var där, att det var som att det var något viktigt som höll på att hända och att det inte riktigt tillhörde mig. Att det var en massa människor där med så här mättade blickar liksom, och att de hade tagit över det. Och även att alla satt bara liksom så här tyst. Vi var några killar som växte upp tillsammans, som upptäckte liksom världen, livet, politik och liksom värderingar tillsammans. Det var ju det som var vår styrka och det som var liksom problemet. Bandet vart ju en entitet som var helt, alltså det gick inte att stoppa. Det var ju som en idé liksom. Det var ju någonting viktigt som vi höll på med. Det fanns inga sidomotiv, det fanns liksom inga andra incitament än att vi ville komma till uttryck. Erbjuda folk liksom extas och den här spänningen som vi levde på hela tiden. Och det vi till slut vart var ju som inte alls det vi hade tänkt bli. Allt var på liv och död. Det var inte en särskilt vänlig, inbjudande, varm miljö, utan det var verkligen, det här är på allvar. Pallar du inte trycket så bara dra härifrån. Och så när det då till slut sket sig så var det bara, det var ruggigt. Konstigt. Det här tomrummet som uppstår när man har gjort någonting i 7 år. Jag var sjukt nervös. För det var ju som min roll att stå där framme och du vet, prata mellan låtarna och säga att nu är 7 år av bandet, det är slut nu, vad vi än vill. Det vore fint att säga så här att det var någonting speciellt i luften, men jag kan inte minnas någonting än att du och jag kollade på varandra innan första låten. Det var en sån här konstig blick som jag tror inte man kan utbyta den så ofta i livet. Vi kunde inte erbjuda varandra någonting. Någon tröst. Vi tittade på varandra och kommunicerade bara förvirring. Och sen började vi spela. We drove a few hours to get there. And when I got there, everybody in your van was in different places. I think David was probably talking on the phone to Vic. And Dennis was hanging out with Mike Fite, angry. And you were all scowling and, you know, not getting along with each other, you know. And it was this ridiculous little basement punk show. Sometimes punk rock is beautiful because it's a reflection of what life should be, and sometimes it's just a stupid click for adolescents, you know. The show is somewhere in between there, you know. It wasn't necessarily the most beautiful, inspiring thing. We were talking about this before, like, when it's time to die, who's ready to die as nobly and as gloriously as the fact of our mortality demands, you know, who's ready for that? By the time you die, you're so exhausted and so beaten and so miserable that you can only die. And the night was, I said it was tragic all the way through. It was tragic because punk rock didn't save our lives. It was tragic because the police beat us down, you know, and prevented us from even having that moment. And myself, I mean, it's been a long time now, but I came away from that tragedy just with this burning desire to make all the things that should have been there that night and weren't, to make them real. And to make relationships with people and situations where
it was magical to be there, and it wasn't that we were all old and jaded and tired and didn't believe in it anymore. If that was the end of the story, you know, the fact that I was still alive meant that I had to make the rest of my life be the opposite thing, you know, be beginnings and triumphs and so on. Wanting that means that you're destined for a lot more defeats. That's not all it means. Jag och Dennis, när vi träffades hösten 91 och blev vänner, så var det en sån här koppling som man ser att den andra har det där som man är ute efter. Och man ser det hos varann. Allt det som man ville bli, allt det som man ville åstadkomma, som man ville ha sagt, det som man inte tyckte fanns här i Umeå, det såg vi hos varann. Alltså först var det som Dennis hade som ett band som hette Step Forward som spelade hardcore redan 87 här i Umeå. 89 år. Jo, hur som helst. Och då splittrades det bandet. Jag var med där i slutet, en knutta. Och sen splittrades det bandet och då skulle vi starta på nytt, jag och Dennis. Så att det var som, jag vet inte, det var bara hardcore som gällde. Då bildade vi Refused tidigt 91 någon gång. Vissa människor träffar man i livet och man vet att de har bara den jävla glöden och peppen som man
som man själv behöver för att kunna liksom, du vet, få fram det bästa ur sig själv. Och David bara hade det. Han bodde på våran gård, så hade han liksom aldrig några pengar, så att han blev liksom, han kom liksom in i våran familj och han åt ju hemma hos oss varenda dag. Vi var verkligen som brorsor alltså. Vi var ju med varandra jämt. Och det var alltid upptåg, alltid liksom projekt på gång, ordna spelningar, spela in, spela, du vet, hela tiden. Att folk drog sig bara med i den jävla virvelvinden som vi var. Ingenting var ju särskilt formulerat. Det fanns ju som inga dogmer än alls. Det var jävligt spännande. Otroligt spännande. Då vi spelade in Songs to Fan, då kändes det som att vi var ett riktigt band. Det var ändå fyra personer som var i det här tillsammans. Det var ett märkligt band. För det var som att du hade skrivit fullängdare med ett annat band och varit tongivande musikaliskt där. Jon hade haft ett band, eller två band, och varit den tongivande musikaliska influensen där. Jag hade haft mina gamla band jag hade styrt och ställt, och Dennis hade också. Så vi var fyra sådana snubbar. Och skulle vi plötsligt vara så här i en och samma grupp liksom. Därför det var en sån känsla att vi allihop liksom stod och gnuggade händerna över att nu har vi liksom det här tillsammans. Det kändes som att det fanns ett syfte med allt på något sätt. För att först var det ju bara vi. Och sen var det ju vi och så kom liksom Abinanda-gänget. Och sen var det vi och så kom lite mer folk. Från att börja spela spelningar framför liksom 50 pers på någon ungdomsgård, så spelade vi spelningar inför 600 pers. Vi skapade liksom en egen värld. En egen liten sekt av människor och av kulturella referenser. Att vi vart som ett gäng. Man kunde som identifiera sig med varandra och vara så här, bara, men vi är ändå ett gäng som är starka och vi är mot världen. Och det gjorde också att vi som band hela tiden pushade oss själva att göra det här bättre och göra det ännu mer högljutt. Vi fick ju någon sorts självförtroende, tror jag, av att vi inte var ensamma, att det fanns fler runt omkring som förstod kanske. Då vi var ute så var vi liksom, nu jävlar är vi här för att göra det här. Spela en suverän spelning och sen prata med alla som ville prata med oss. Då vi gjorde de här sakerna och hade de här idéerna, jag kände att vi var fan ostoppbara. I came to Refused pretty late in their existence, and
sort of took the rhetoric, you know, at face value. And I've always felt that it was maybe a little bit inconvenient for some of the people in the band that I took this so very seriously. And I imagine that people in Refuse just ended up in a bunch of contradictions that they hadn't thought clearly about. And they were interesting contradictions. Oftast för att någonting ska bli riktigt starkt så måste man ha en tydlig övertygelse, någonting som man vill ha sagt. Det var som en unik situation då vi verkligen, verkligen behövde uttrycka oss. Men det var som inget specifikt vi skulle uttrycka. Det faktum att vi skulle göra en sista platta var liksom hela poängen med allt vi hade hållit på med. Liksom. Det kändes verkligen så för oss. Det var väldigt trevande i början och vi kände oss för väldigt mycket. Det kändes att det här var något viktigt och att det var inför varandra väldigt viktigt hur det skulle bli. Vi hade redan liksom tagit ett ganska långt steg bort ifrån liksom scenen. Vi brydde oss ju inte om den publik vi hade, eller hade haft. Vi hade ju verkligen vänt om ryggen på något vis. Vi hade gjort en sån anmärkningsvärd platta och så skulle vi ut och spela den live för att förmedla den till omvärlden, den här fantastiska plattan vi tyckte vi hade gjort. Och så repade vi bara aldrig. Jag tror att vi tyckte att nu har vi nått någon sorts nivå. Spelar ingen roll. Det kommer vara så jävla bra bara. Vi behöver inte anstränga oss för att hålla oss på den här nivån. Tidigare var det som att så fort vi var hemma och inte var ute och spelade så fanns det ju som en rastlöshet att man liksom väntade på att få åka ut igen. Men inte längre. Att det kändes billigt på något sätt. Att fara runt och spela punkklubbar och vara ett punkband igen. Tyckte vi var värden något bättre kanske. Vi hade kommit överens om att vi skulle spela året ut. Jag trodde verkligen att det skulle funka. Jag hade bestämt mig för det och det, för mig är det ofta samma sak. Liksom. Vi hade som en stor vision av att nu jävlar ska det bjudas på stor konst och underhållning från vårt band här. Jag föreställde mig våra spelningar vid det laget som det skulle bara vara någonting oerhört. Alltså den ambitionsnivån har liksom fortsatt stegras utan hinder i ens huvud. Ja, det går nog vägen. Det ska nog gå vägen. Bara vi kommer ut och spelar så kommer det nog gå vägen. De första tre spelningarna var katastrofala. Fruktansvärda verkligen. För oss känslomässigt och så här. Och i relation till den bild vi hade av det vi skulle göra liksom. Man ger och ger och ger och så tittar man ut i publiken och så är det bara likgiltiga ansikten. Och så tittar man sig runt på scenen och så ser man liksom tre, fyra killar som bara ser sura och frustrerade ut. Folk var ju verkligen inte så impade. Jag kunde i alla fall ibland känna lite förakt för våran publik. Och visade som gärna upp det utåt också. Det resulterade i konkret var bara att man slog hårdare. För att det var den ledden musiken rörde sig i. Liksom. Och lite så kan jag känna att det var med hela våran grej alltså. Att vi gick ut med så mycket varmluft. Och tog i så förbannat att vi liksom... Vi slog ihjäl klangen i det vi höll på med på något vis. New noise. New cost. Riktigt folk. Thank you.
Från när vi satte fot på den amerikanska myllan tills där vi åkte därifrån så var det skit. Alltså jag ska inte lura någon och säga att jag tyckte att det var kul eller att det var roligt att vara där. Det var värdelöst. Vi hade nog lyckats fly från den här turen som vi alltid hade med oss. Att saker och ting bara ordnade sig hela tiden. Trots att vi inte var särskilt väl förberedda på någonting. Man är väl längre hemifrån. Det känns som att det är mer som står på spel liksom. Det finns ingen trygghet. Det går liksom inte att trösta sig. Och det hade funnits där redan tidigare det året. Men när vi kom till USA, då var liksom... Jag gick som och hoppades på att någonting spektakulärt skulle hända. Att en naturkatastrof av något slag skulle utplåna möjligheten för oss att fortsätta. Jag hade ingen aning om vad jag skulle göra sen, så det var jag lite rädd för. Jag hade som ingen annan tråd att plocka upp. Jag minns att jag tog promenader med Jon efter spelningen, innan, alltså bara försökte peppa liksom på något vis. Jag slutade vara rädd för att jag skulle sakna det liksom. Det kan inte bli värre än så här, så vad jag än gör annars så kommer det att vara mer uthärdligt. Och man går omkring i någon slags liksom förnekelse. Man tänker, men det ska nog ordna sig, det ska nog ordna sig. Sen var det väl typ fjärde dagen vi var i Atlanta. Det var en vidrig spelning. Ingen som helst anledning att göra den här spelningen kunde jag känna när jag stod där. Så att jag orkade inte vänta på att något skulle hända längre. Så att det var väl då. Då gav jag. Jag minns att jag såg honom, att han försökte gå igång och så pajade hans grejer. Och sen stod han resten av spelningen bara så här och tittade i taket och var bara så här arg och ledsen och trött liksom. Sen efter spelningen så hittade jag inte Jon. Jag rådde väl av och så där. Så gick jag iväg och letade efter han. Och då hittade jag han i ett inre rum där. Och då låg han på en soffa och grät. Stämningen kunde inte bli så mycket lägre än vad den var, så samlade jag mod till mig och tog upp det först med dig och David. Och sen så... gick vi och hämtade tennis. David sa, kom hit, nu ska vi snacka. Vi ska ha ett bandmöte. Och då visste jag att nu är det kört. Jag nästan ångrar mig. Jag var helt säker på att när vi väl kom dit skulle det släppa för honom. När vi väl kom till USA och började spela. Och då förstod jag det. Och då samlade vi väl alla bara, alltså helt jävligt banalt, bara ute vid entrén. Bandmötet var i princip mellan mig och David. Och alla andra stod och tittade på. Jon stod med nedslagen blick. Och så sa vi bara att vi måste avbryta turnén. Och Dennis var råförbannad. David sa, Jon vill åka hem. Jag tycker att vi ska liksom ställa upp på det och åka härifrån. För han mår inte bra. Och då sa jag att, nej men fan, du måste skoja bara. Vi kan inte åka hem nu. Han visade inte mycket förståelse. Bara direkt prata om vem som skulle kunna ersätta mig på turnén och om ni eventuellt skulle kunna fortsätta med en gitarrist. Vad annars kunde vi göra? Vi visste hur man turnerade, vi visste hur man spelade live, vi visste hur man liksom levde ett sånt liv. Jag ville det verkligen inte, jag ville inte ställa in det. Men att det var bara ren lojalitet på något vis. Jag kände att jag var nästan tvungen att tvinga fram det. Och sa David, jo det tycker jag att vi ska göra. Så sa han, jag tycker vi ska åka hem nu och så göra den här Europa-turnén och Sverige-turnén. Då valde han liksom framtiden för det förflutna. Och då sa han, ja men då lägger vi bara ner istället.
Om vi åker hem nu så hoppar jag av. Då orkar jag inte med det här längre. Då sa David. Ja, okej då. Och det var en jävligt konstig känsla när Lyxen var en del av det jag ville bort ifrån. Det var som en sorts självstympning att klippa bort honom. The atmosphere at the suburban house where the bands were playing that night was tense and melancholy. Members of Refused walked around, seemingly dazed, in varying degrees of disbelief. Those of us who knew and cared about the band also felt disheartened, but we reassured ourselves that at least we would get to see them perform one more time. Den sista spelningen minns jag bara vibben av att alla var där, att det var som att det var något viktigt som höll på att hända och att det inte riktigt tillhörde mig. Det var en massa människor där med så här mättade blickar liksom, och att de hade tagit över det, och även att alla satt bara liksom så här tyst. After the other bands were finished, Refused set up on the tiny stage in the cramped, sweaty basement. They took a few minutes to adjust every cymbal and guitar string to make sure everything was perfect for their final show. By the time they were ready to begin, it was so crowded in front of the stage that we couldn't even move our feet. Det vore fint att säga så här att det var någonting speciellt i luften, men jag kan inte minnas någonting än att du och jag kollade på varandra innan första låten. Det var en sån här konstig blick som jag tror inte man kan utbyta den så ofta i livet. Vi kunde inte erbjuda varandra någonting, någon tröst. Vi tittade på varandra och kommunicerade bara förvirring. They had just played two songs and were only beginning to gather momentum when the message came that the police were upstairs and had commanded us to end the show immediately. The cops are here! The police are here! Everybody's gotta leave right now and everything's gotta shut up in there. You're in the basement, getting arrested. They're saying that we're getting arrested if we play more. There was a great commotion as the kids who had organized the show tried to decide what to do. Meanwhile, Refused conferred for an instant among themselves. Jag bara instinktivt vände mig om, bara, vi fortsätter spela, bara, vi fortsätter spela, för att du vet, någonstans så såg vi väl öppningen. And realizing that this was their last chance ever to play a song, began Rather Be Dead. We'll be right back.
to be alive. I was standing on the stage behind one guitar amplifier. And by the time they had reached the first verse of lyrics, I could see the glow of flashlights swinging wildly in the back of the room. Three huge cops were fighting their way through the crowd. It took about a minute before they could shove through the front line of kids, pull the plugs out of the amplifiers, and silence the band. Refused hadn't even gotten to the part of the song where Dennis would have sang, "But I'd rather be alive." Jag satt så här, typ, skulle bygga något crescendo och allt var som så tomt. Det ekade liksom så förbannat. Snutarna tittade på mig, det var en så här snaggad snubbe som såg arg ut. Jag kände någon affinitet, alltså. Att de tog hand om oss på något vis. Och jag tror att det var precis tvärtom hur publiken kände. Att där kom fienden och stängde ner oss. Men att jag hade kunnat kyssa nästan. Så det var som att jag satt på och tittade. Jag kunde inte ens spela. Jag la bara ifrån mig trumstockarna. Och gick lite så här långsamt bakom gitarrförstärkarna av scenen. Men publiken hade börjat skrika den här refrängen. De skrek och skrek åt snuten. Det var som dovt. Lite avlägset. Så gick vi bara ut. Vi gick ner till någon sån här betaltelefon nedför gatan och ringde. Jag ringde morsan och sa att nu vet du, nu är det slut. Nu källar det bara. On the way home I asked Matt to pull over so we could all talk about what had happened. I told my friends how much it meant to me to see Refused play that night, how much I had needed it, and how crushed I was that they had been stopped once and for all. I told them that it was not enough for me to live in a world where things like that could happen, without anyone even caring. That, if they were going to go on living, they would not settle for living half dead. That they would fight for what they wanted, and be courageous, and be beautiful. That's what this is about. And it's for you, if that's what you want. Be creative, be alive, share every gift and every passion you have to offer. We all need all we can get. Remember, Refused never got to play their last show for us. Brother, be alive. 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 Brother.